Riksantikvarieämbetet. Tack. Och du har kvar en presentation till sig. Så. Gör vi så. Vad kul att vara här. Som sagt, Tord Klaver heter jag och driver det här arbetet som vi kallar för DAP. Och det står alltså för digital arkeologisk process. Vi kommer alltså prata om arkeologi och vi kommer prata om informationsinnehåll runt arkeologin, flödena, IT-infrastruktur och arbetssätt och lite annat sånt. Det finns mycket runt de här bitarna som är ganska eftersatt. Som vi vill ta ett helhetsgrepp runt i det här DAP-programmet. Det här arbetet har pågått under en ganska lång period faktiskt. Jag vet att det presenterades på Digikult för 2 år sedan. Det har varit mycket förarbete som har pågått inom ämbetet runt de här frågorna. Men det var egentligen först i fjol som vi fick igång det här ordentligt med medel, organisation och ett riktigt uppdrag att dra i de här delarna. Och det är det jag ska gå igenom nu. Vad är uppdraget och var befinner vi oss? Jag har åkt på en jätteförkylning så jag hoppas att min röst ska hålla här. Jag ska gå igenom lite grann. Vi tar just lite från de stora penseldragen nu till rakt ner i saltgruvan. För det är egentligen det vi håller på med också inom Riksantikvarieämbetet. Och skapa nya infrastruktur och nya arbetssätt och så vidare. Och jag ska gå lite utifrån den problembilden vi ser inom arkeologin idag. Då informationsdelarna i det. Kring uppdraget i DAP och sist men inte minst egentligen vad det är vi planerar framåt. Hur ser planen ut och vilka ändringar ska vi göra i den här processen? Ni får gärna fråga under tiden om något som är oklart. Den arkeologiska processen, det står, vi säger att den är ineffektiv. Ja, vi kan ju bara se hur man hanterar informationen i de här processerna. Vi är som Lars nämnde väldigt digitala i våra stuprör. Varje institution har bra system, bra processer och så vidare. Men när vi börjar kommunicera med varann, länsstyrelser och Riksantikvarieämbetet och arkeologiföretagen, museerna, då gör vi det ofta analogt. Och det här tror vi att vi kan göra en ändring på. När vi ser att det ser ut på det här sättet, när vi tittar på processen så ser vi att det är väldigt mycket dubbelarbete i form av att vi registrerar information. Vi kan räkna att vi registrerar samma information 7-8 gånger. Ifrån när arkeologiföretaget är ute i fält och informationen skapas så har man sina fältsystem där. Och sen går man hem och sen fyller man i en blankett som man skickar till länsstyrelsen. Och sen skickar man en blankett till Riksantikvarieämbetet och vi sitter och omdigitaliserar det där. Så det är väldigt mycket dubbelarbete. Konsekvensen av det här blir ju också då att informationen faktiskt lagras. Samma information lagras i olika institutioner, i sina stuprör. Och med tiden så ser vi att det här genererar kvalitetsbrister. Informationen bör bo på ett ställe där den skapas, tror vi. Digitalt med analoga principer. Man kan se i den här processen att vi jobbar ganska... Som sagt, digitalt. Vi har våra fältdatasystem och det är strukturerad data. Men när vi är klara med det här materialet, då paketerar vi gärna in det i dokument. Då vill vi få upp vårt lilla Word-applikation och det här pappret framför oss. Och sen gör vi en slutrapport och sen skickar vi ner det till arkivet. Och när vi gör det så dör tyvärr informationen. Vi vill ju kunna återanvända informationen i framtiden för forskning och så vidare. Men... det här är någonting som att vi jobbar digitalt men vi jobbar på något vis. Vi går ifrån en analog värld in i en digital men på något vis är vi ändå kvar i det analoga. Vi utnyttjar inte digitaliseringen fullt ut. Det tar väldigt lång tid i de här arkeologiska processerna för information att bli tillgänglig. Det kan ta flera år. En sån här utgrävning eller en undersökning, det tar väldigt lång tid och den skapas där. Information om lämningar. Och sen tar det väldigt lång tid till att den här undersökningen är klar. Då gör man en slutredovisning och man skickar informationen till Riksantikvarieämbetet. Där vi ska digitalisera in det här i våra nationella system. Vi har ett handledningsberg på nästan ett år. Så att det är flera år innan den blir faktiskt tillgänglig för de parterna som efterfrågar informationen.
Och det här vi behöver få mycket mer, en högre transparens i de här processerna då. Vi kan säga att den informationen som vi förvaltar är av arkeologer för arkeologer. De som använder den här informationen idag är många som inte är arkeologer. De är samhällsbyggnadsaktörerna exempelvis. Det är de stora uttagen ifrån våra system idag från Riksantikvarieämbetet. Och där tror vi att vi behöver se över hur vi beskriver informationen. Hur man kan använda den, hur ska jag förhålla mig till den här informationen, till den här fornlämningen som ligger på marken. Jag vill göra någonting på min lilla plätt här så att säga. Det behöver vi beskriva på ett bättre sätt. Men för att förstå det här idag så behöver man egentligen vara arkeolog eller med antikvarisk kompetens. Så vi tror att vi behöver se över de här informationsstrukturerna. Det finns väldigt mycket information som saknas idag. Det finns ingen nationell samordning för viss del av information. Vi pratar om information om fornlämningar, det har vi hyfsat bra koll på. Men vi saknar information om exempelvis genomförda undersökningar. Tidigare genomförda undersökningar, planerade undersökningar. Vi saknar den här som jag pratade om, rådatan, den här fältinformationen. Den bor kvar ute på respektive institution. Det finns ingen nationell samordning för det. Vi saknar information om de här KML-besluten som fattas på länsstyrelsen. Mycket efterfrågad information, bland annat från oss från Riksantikvarieämbetet. Vi har så kallad överinseende roll där vi ska följa på något vis att det är rättssäkert runt om i landet. Och vi behöver den här informationen på ett nationellt plan, men det bor i sina stuprör. Så det är väldigt mycket information som saknar nationell samordning i de här processerna. Och det behöver vi ta ett grepp över. Kvaliteten är en viktig del. Det har vi ett specifikt regeringsuppdrag faktiskt på att jobba med den informationen som vi förvaltar inom ämbetet. Fornlämningsinformationen egentligen. Den är för dålig. Och ja, vi har ju som sagt många stora aktörer, hela skogsnäringen som använder vår information. De geografiska lägena på fornlämningen är alldeles för dåliga. Vi behöver se över det. Hur kan vi jobba med informationskvaliteten på ett bättre sätt? Vi fick en lagändring i fjol kring det här med vad som är en fornlämning och inte. Och det finns ett datum, eller en årtal 1850 som är gränsen för vad som är fornlämning och inte. Lite grovt. Det där slår undan benen på all vår kvalitet i våra system. Så att det här som jag sa, att vi har väldigt mycket kontrollinstanser i det här. Att folk tittar över informationen och länsstyrelsen godkänner och Riksantikvarieämbetet godkänner. Då kan man ju tycka att vi ska ha bra kvalitet i våra system. Men det är inte där problemet ligger. Utan det är att vi måste kunna hänga med i omvärldens förändringar helt enkelt. Kunna uppdatera den informationen och hålla kvaliteten uppe. Syftet med vår information är hyfsat oklart. Den här informationen som vi förvaltar idag, den insamlade under väldigt lång tid. Sen 30-talet. Fornminnesinformation, eller inventeringen egentligen. Man har inventerat och man har samlat på sig information i olika syften ända fram till idag egentligen. Och den informationen förvaltar vi och presenterar. Men vi behöver bli mycket tydligare. Eller få en bättre förståelse för användarna. Vem är egentligen målgruppen för den här informationen? Så att vi kan utveckla informationsstrukturen och tillgängligheten och digitaliseringen. Vi behöver få tydligare målgrupp för vår information som vi förvaltar. Ansvarsfrågan är en sån här del som är otydlig idag för tredje man, för våra användare. Vi har länsstyrelsen som en stor aktör i det här. Som ansvarar för den specifika informationen om den här lämningen, den här antikvariska bedömningen, att det faktiskt är en fornlämning. Vi på Riksantikvarieämbetet, vi har våra nationella system där informationen finns om den här fornlämningen. Och här finns en problematik egentligen för användarna. Vad är det som står i informationssystemen? Ibland är det så att vi på ämbetet inte alltid är överens med länsstyrelsen. Då förbehåller vi oss rätten faktiskt att köra över länsstyrelsen och lägga in den här informationen i våra system. Men för användarna så blir det väldigt otydligt. För det är ju länsstyrelsen som har det formella ansvaret. Och det juridiska ansvaret. Så det behöver vi reda ut. DAP då, ja, ett program som sagt. Det innehåller flera projekt som ska gå i den här riktningen. Vi har fått en vision som uppdrag. Beställaren.
med Lars om det här arbetet. Vi har fokus på samhällsbyggnadsprocessens aktörer, säger vi. Det är en grupp som vi haft för lite fokus på. Som sagt, det har varit väldigt runt forskning och runt kunskapsuppbyggnaden i de här processerna. Men vi är inte hela samhällsbyggandet. Och vi behöver tydliggöra det så att vi förstår de behoven som finns därifrån. Visionen ska jag gå igenom strax. Tanken är att vi ska leverera resultat egentligen löpande. Det är inte så att det kommer någon big bang om 5 år, utan det vi ska göra det ska komma successivt under den här perioden. Genomföra det vi många gånger har tänkt. Det har under väldigt många år funnits idéer på hur man kan effektivisera de här delarna. Att vi kan bygga nya infrastruktur, nya IT-system som gör de här delarna bättre. Vi kommer inte hitta på så mycket nytt inom DAP, utan vi ska samla upp det som man tidigare tänkt och faktiskt genomföra det. Den visionen som vi har fått som uppdrag ser ut så där. I en digital arkeologisk process skapa samordnad fornminnesinformation som ger nytta i hela samhällsbyggnadsprocessen. Och det som är viktigt att plocka ut utifrån det här, förutom att informationen ska vara digital, det är som sagt att vi ska se till att informationen blir samordnad på ett nationellt plan, och där ska vi som Riksantikvarieämbetet som myndighet ta det ansvaret. Vi ska se till att informationen ger nytta. Som sagt, det ska inte vara oklart varför vi förvaltar den här informationen. Det ska vara tydligt för oss och våra användare. Och gruppen som pekas ut i samhällsbyggnadsprocessen. Det är Trafikverket, det är skogsnäringen, det är alla som brukar marken, håller på så här, behöver förhålla sig till den här informationen. Det här är förtydligat i några punkter. Sömlös överföring av informationen. Jag tror inte att vi ska överföra informationen överhuvudtaget, utan den ska bo på ett ställe och processas där och förädlas där. Informationen ska göras tillgängligt snabbt och effektivt, standardiserat. Det finns väldigt mycket standarder på internationellt som vi bör använda när vi tittar över det här. Processen präglas av ett kollaborativt arbetssätt. Ja, idag så ser vi ofta i de här processerna att det finns en konkurrensfördel när man sitter och håller på information. Det här behöver vi göra om så att man ser värdet med att dela med sig av informationen. Kvalitetsdelarna, som sagt, är en viktig del i det här. Vi ska lyssna på våra stora användare, vad man använder informationen till och hur vi kan höja kvaliteten. Vi har ungefär 700 000 objekt i FMIS. FMIS är registret för fornlämningar. Ska vi göra en kvalitetshöjning på hela det paketet, så har vi gjort en schablonkostnad på ungefär en 3/4 miljard. Det är nog ingen som vill betala för en sån kvalitetsökning. Så att vi måste titta på hur kan man göra prioriterade kvalitetshöjningar i våra system. Utifrån vilken information som är viktig att kvalitetshöja. Kanske vissa geografiska områden som är högre exploateringstryck och därför viktigare att vi kvalitetshöjer och så vidare. Den största kvalitetsvinsten som vi tror att man kan göra, det står att informationens kvalitet är känd och redovisad. Som sagt, det här är information som är insamlad under lång tid. Vi har både bra och dålig information i våra system. Vi behöver redovisa informationen. Vi behöver veta vad det är vi ser framför oss. Kan jag lita på den? Eller kan jag inte lita på den? Krävs det ytterligare undersökning runt den här frågan? Eller runt den här delen då? Så att vi ska försöka skapa ett system där vi kan redovisa kvaliteten på informationen. Kan jag fatta beslut utifrån informationen? Eller måste jag göra något annat? Ja, öppnar vi upp mer information som vi gör öppen för alla att använda, så gynnar vi utveckling av företag. Det är viktigt för oss att de processer och system vi skapar är konkurrensneutrala. Det finns ju väldigt mycket system som man använder hos de här olika aktörerna. Och vi ska försöka göra det så konkurrensneutralt som möjligt då. Så det kan koppla an emot våra system.
Och forskningen såklart. Det är väldigt mycket tryck på, jag pratar mycket om samhällsbyggnadsprocessen och de aktörerna, men vi ska inte glömma forskningen. Det är en viktig del och någonstans därför vi vill bevara informationen för efterlevande och kunna forska på informationen och förstå vår historia. Lars pratade lite om både och, inte antingen eller. Och som sagt, vi ska fokusera på samhällsbyggnaden, men vi ska inte glömma forskningen, det var jag inne på. Vi kommer driva teknik, delar, men inte bara det, utan ekonomidelen och juridiken är viktig i det här arbetet. Vi ska jobba på ett nationellt plan, men vi måste förstå nyttan på både regionala och lokala delar, så att vi får ut den nyttan på där det faktiskt händer. Det här arbetet som vi har framför oss nu, vi har jobbat ett år nu med att titta på vad det faktiskt för förändringar vi ska göra, processmässiga och IT-infrastrukturmässiga. Och nu kommer vi genomföra det under 3 års tid här framöver. Och sen är det 1 år som vi har i fasen avsluta program. Och det handlar egentligen om att vi kan avsluta det på ett bra sätt, att vi inte startar nya initiativ sista året, att vi kan få över till en förvaltning som funkar och rätta till det som faktiskt inte blir bra. Det vi ska göra då, vi kommer bygga ett, ja, nu blir det mycket hårda grejer här, men vi kommer bygga ett nytt nationellt register för fornlämningar. Vi har ett som kallas för FMIS idag, det behöver vi göra om. Vi behöver titta över informationsstrukturerna i dem så att vi förstår att de är till nytta, som jag pratade om. Vi ska göra om processen, någonting som vi kallar för registrering vid källan. Som jag sa idag så är det en blanketthantering och en väldigt lång, många omdigitaliseringar som sker i den här processen, och vi vill få ut det här att när informationen skapas och föds, det är där registreringen ska ske. Så i praktiken här så pratar vi om att det är arkeologiföretagen som lägger in direkt i nationella register. Och Riksantikvarieämbetet ska kliva ur den processen i det operativa ärendet då. Det ska vi göra om. Vi ska se till att vi redovisar kvaliteten som jag var inne på. Och de som är inne i den här arkeologiska processen här, det är väl några av er tror jag. Vi har något sånt här som vi kallar för RAE-nummer som är själva ID-hanteringen på en fornlämning. Den processen är väldigt trög. Det ska vi också bygga om så att man kan hämta ut det direkt i fält. Vi kommer bygga ett nationellt register för, som jag sa, arkeologiska undersökningar. Vilka uppdrag har skett? Vilka är planerade? Så att vi kan koppla också de undersökningen till resultat och dokumentation. Vi kommer bygga en lagringsplats för digitala undersökningsresultat, fältdata som finns idag. Som jag sa, de bor kvar i sin institution där ute, det finns ingen nationell samordning. Det ska vi göra inom Riksantikvarieämbetet så att det finns en någon plats att leverera den här informationen till då. Där vi kan långtidsbevara informationen för återanvändning. Vi ska tillsammans med länsstyrelsen bygga tjänster så att vi kan nå information om de här KML-besluten. Dels för som sagt att vi har behov på det runt det. Även länsstyrelsen internt har behov av att nå andra beslut runt om i landet på en nationell nivå. De här informationstjänsterna ska kunna länkas samman och det ska vi presentera då i ett nytt kartskikt, en karttjänst som vi ska bygga. Där vi kan presentera informationen. Vi ska också plocka in sånt som vi kallar för fjärranalysunderlag, det vill säga sån här laserdata och historiska kartor och annan relevant information som bör presenteras i det här och som vi kan använda som underlag för en långsiktig kvalitetssäkring av fornminnesinformation. Jag pratade om det med registrering vid källan, att vi ska släppa det på Riksantikvarieämbetet, den här registreringsdelarna som vi har. Vi måste ju också bygga upp en behörighetsstruktur för det. Vi tror att vi kommer erbjuda någon typ av utbildning för arkeologiföretag med någon certifieringsdel i det.
som gör att man faktiskt får möjlighet att skriva i våra nationella register. Så det är ett arbete som är ganska stort som vi måste sätta upp innan vi genomför det här. Vi behöver lösa ansvarsfrågan som jag är inne på med länsstyrelsen. Vi måste reda ut så att det blir tydligt för våra användare, vem är det som fattar besluten. Och det här kommer ju sättas på sin spets också när Riksantikvarieämbetet eller vi, när vi kliver ut i operativa ärendet. Då är det länsstyrelsen och det är arkeologiföretagen som har det ansvaret och det behöver tydliggöras. Dock äger vi ju en av de nationella registerna på Riksantikvarieämbetet. Så det är en fråga som vi behöver reda lite i. Vi är i behov av att processen hos länsstyrelserna är mer enhetliga idag. Vi har 21 länsstyrelser. Vi ser att man jobbar på ganska olika sätt. Ska vi få till de här både IT-infrastrukturen och informationen som föds i form av uppdrag och beslut, så behöver man jobba på ett mer likartat och ensat sätt inom länsstyrelsen. Så där sätter vi upp ett projekt tillsammans med länsstyrelsen för att jobba på de delarna. Vi har dragit igång ett projekt för att faktiskt kvalitetshöja informationen på vår fornminnesinformation. Och också titta på det här som jag var inne på. Hur kan vi kvalitetsklassa och kan vi redovisa informationen? Huruvida den är bra eller dålig och hur jag kan använda den informationen. Kan jag fatta beslut utifrån den? Så det är ett projekt som pågår. När vi ser det här att vi kan kvalitetsklassa information i olika skikt, så kan vi också säga att vi kan använda annan typ av information. Vi kallar det för tips eller indikationer. Det är ett stort flöde av sån information som kommer ifrån både allmänhet och skogsnäring och andra aktörer in till exempelvis länsstyrelsen. Mycket hantering kring det här med tips och indikationer. Ja, jag har sett en fornlämning i marken här så att säga. Men det är ju ingenting vi kan gå på, utan men vi tror att bygger vi nya infrastrukturer för det här, så kan vi också hantera en sån typ av information i egna lager, i egna skikt så att säga. Vi kör det här programmet nu inom Riksantikvarieämbetet. Vi kommer ta ledning i de här frågorna. Vi kommer inte klara det själv. Vi behöver hjälp ifrån länsstyrelse, arkeologiföretag och museer. Inte bara att hjälpa till med själva arbetet, men faktiskt också hjälpa till med den här förändringsviljan. Och säga att genom att göra den här förändringen så får vi nytta tillsammans i de här processerna. Tack. Det var det jag hade.